Om jag skulle beskriva mig själv med tre ord skulle det vara 8-filig motorväg. Väldigt mycket på gång samtidigt. Jag gillar det. Jag älskar det. Alltså min reaktion när jag fick reda på att jag var gravid för första gången. Jag satt precis här i Falsterbo där vi är just nu och tänkte så här, herregud, hur ska jag som är ett barn kunna få ett barn? Jag kände att det kändes så otroligt vuxet. Jag var först bland alla mina kompisar och herregud, hur ska detta gå? Så jag ringde mamma. Alltså jag minns att jag berättade för Johan att så här, vi ska liksom få ett barn när vi satt och käkade middag. Och jag minns ännu tydligare hans första reaktion, för att jag tror att vi åt någon slags gorgonzola-pasta eller någonting. Och han bara så här, får du ens äta det här? Började vi googla om man fick äta gorgonzola. Och så var vi väldigt, väldigt glada. Alltså hur jag mådde med mina graviditeter, nu tror jag att resultatet av en av mina graviditeter kommer här snart. Hej Ernst! Ska ni till studsmattan? Ja, spring! Alltså jag mådde faktiskt väldigt bra under alla mina tre graviditeter. Sen är det ju lite som graviditeter att tack och lov så är det lite som en somrar. Att man kommer liksom inte ihåg myggbetten och allt är svinjobbiga, utan tack och lov så har jag förträngt en del av det. Men jag mådde hyfsat bra och kräktes inte allt för mycket. Och det gick. Så jag ska verkligen inte klaga. Alltså när jag var gravid med Marianne så kunde jag ställa mig i kylskåpsdörren, plocka fram ett stort paket med filmjölk och bara halsa. Och gärna filmjölk med smak, typ så här med jordgubbssmak eller någonting. Mm, så gott. Jag tänkte också då att så här, jag kommer alltid älska detta. Hur kan man inte vilja halsa filmjölk? Men nu har jag inte gjort det på ett tag. Det var enormt stor skillnad mellan första, andra och tredje. Efter första förlossningen så tänkte jag helt ärligt att det inte skulle bli fler barn. För det var något av det, inte något av det, det var det tuffaste jag varit med om i hela mitt liv. Och jag tänkte också så här mycket på att många sa till mig efteråt att säga, ja, alla kvinnor föder barn, det, hur illa kan det vara och nu känns det väl bättre. Men det tog tid för mig att bearbeta. Och det var för att det var en lång, tuff förlossning och jag gick lite mer än 2 veckor över tiden. Jag fick bra hjälp med att bearbeta det och sen tack vare bra hjälp, coachning och att få prata om det och att få vara i kontroll över processen och också kroppen förstås, så gick det bättre andra gången och ännu bättre tredje gången. Och jag är så innerligt tacksam över att jag fick så bra hjälp och över att jag övervann det. Och gjorde det igen och igen. Alltså herregud, vad packade jag inte till BB-väskan som var helt onödigt? Jag packade kashmir-set som jag tänkte att jag skulle så här loungea runt i de där korridorerna. Som jag såklart inte har liksom ens ett endast minne av. För att jag låg bara där och skrek och hade ont och var arg. Och ropade på mamma och skrek på Johan och svor. Och det sista jag tänkte på var mitt härliga kashmir-set. I och för sig var det lite härligt att ha sen efteråt på det där BB-hotellet. Det som jag packade med i BB-väskan som jag inte skulle kunna vara utan, det var ändå det här härliga kittet, necessären med härliga, du vet, någon liten kräm, något mjukgörande, någonting som gjorde att jag ändå kände mig som mig själv. Och inte bara som en så här födande kvinna utan också Ebba, dofterna, känslan och att så här, jag är ändå jag. Det kan låta lite ytligt men för mig var det väldigt härligt. Alltså den roligaste åldern på barn, det är nog ändå när de börjar bli liksom kommunicerbara människor. Älskar gulliga bebisar. Men det är så mycket roligare när man kan prata med dem. Eller hur Marianne? Ja. 12, kul. 6 år,
kul. Jag tror att det finns någon sån här magisk formel som någon har tänkt ut. Att det är precis lika mycket så här asjobbiga grejer och ashärliga grejer i alla åldrar. För liksom ettåring, det är svinjobbigt, men de är sjukt söta. En femåring, det kan vara extremt utmanande. Eller så en treåring, trots ett hemskt, så mycket vilja. Men så är de ju fortfarande liksom med sina stora ögon och sina gulliga små meningar. Och liksom, de är ju otroligt söta, och det är för att man ska stå ut med trotset. Så det är liksom hela tiden så här. Tänker jag samma om så här tonåringar sen. Eller i och för sig, är tonåringar gulliga? Jo, då tänkte jag att tonåringar är nog liksom, det är ju kul att man får så här utbyte, man får vara med. Man får komma ihåg sig själv som tonåring och se ett barn som man har fött. Så liksom alla åldrar har sitt. Jag tror det. Jag tror verkligen det. Det som har förvånat mig mest med föräldraskapet när barnen ändå blir större, mina är liksom 6, 10 och 12, det är nog att jag trodde att jag skulle på något så här otroligt vis bli en, bara bli en allvetande mamma, bli den där föräldern som kan svara på allt. För så är ju min mamma liksom, att det bara skulle komma till mig. Men jag kan verkligen ofta bara känna mig så clueless. När ska de få mobil? Hur mycket skärmtid? Alltså det är så mycket, hur ska jag veta det här? Vad är rätt? Vad är fel? Det är supersvårt hela tiden. Det finns ett bra svar på hur man får ihop livspusslet med karriär, en massa bolag och 3 barn. Och det är att det får man inte. På riktigt. Man får inte det. Det får man inte. Varje gång du ser någon som typ Ebba Kleberg von Sydow som du tänker så här, gud, hur hinner hon med allting? Hon har liksom säkerstil, hon har det, hon har ett väveri i Dalarna, hon har 3 barn som ändå ser ut att vara glada och nöjda. Och en man. Och landställ i Skåne och liksom allting. Så måste du tänka så här, att hennes dygn har också bara 24 timmar. Det måste ju vara massa saker som hon inte hinner med. Som att städa, hålla ordning, laga mat. Ernst? Hinner mamma med många saker? Nej. Inte? Vad hinner jag inte med? Hoppa studsmatta. Ska vi göra det sen då? Han tror inte på mig. Det roligaste och kanske knäppaste jobbuppdrag jag fått, det var när jag fick frågan av SVT att programleda och göra hela innehållet till kronprinsessan Victoria och den där Daniel Westlings bröllop. Jag hade aldrig jobbat med TV, aldrig varit programledare, hade absolut ingen aning vad jag gav mig in på, men jag är oerhört glad över att jag svarade så här, absolut, inga problem. Det löser jag. Det blir jättekul. Min relation med kungafamiljen är bra. Jag hoppas att de också skulle säga detsamma. Jag tror det. Jag har intervjuat dem genom åren och träffat på dem. De är alltid trevliga och småpratar. Och vi har ju barn i ungefär samma åldrar. Så det är, jag skulle säga att all is good. Jag hoppas det. Jag hoppas att de lyssnar på min kungliga podd Monarkerna på Sveriges Radio. Jag tror att de kommer tycka den är kul. I sommar kommer jag klä mig precis likadant som varje sommar. Herregud, jag känner mig som en klyscha där jag sitter i jeans, randig skjorta och i och för sig denna sommar lite guldiga ballerinaskor. Men annars så älskar jag vars jobb det är att ha mycket olika liksom, scenkläder och tv-kläder och sådär. Att bara ha min sommarkostym, det är så skönt. Mina 3 bästa stiltips för gravida. Alltså vi får så mycket frågor om detta till Säker stilpodden. Och Emilia, min kära kollega och jag, vi återkommer liksom alltid till en riktigt bra svart klänning. Liksom någon slags som du kan växa med genom hela graviditeten. Ska du ha liksom ett bälte ovanför, du kan ha en skjorta utanpå, stor kofta. Den bär dig genom graviditeten. Skön, stretchig och stilsäker. Vita skjortan, ursnygg. Du kan också ha den sen när du ammar. Oversize, krispig vit skjorta, säkert kort. Och förstås accessoarer. Stora örhängen, härligt halsband, sånt som gör dig glad. Och så kör du bara basic resten, så är du hemma.
Om jag fick välja en mammas superkraft, alltså det är klart att man skulle vilja så här klona sig, teleportera sig, stoppa tiden. Men jag tänker att jag ändå faktiskt redan har en mammas superkraft, får man säga det? Ja. Att jag är faktiskt sjukt bra på att ha många projekt på gång samtidigt, på att jobba svinmycket. Jag har knappt varit ordentlig föräldraledig med någon av barnen, men att ändå vara närvarande och vara bra på att förklara för mina barn att så här, det här är det mamma gör, jag älskar detta, jag älskar er, men jag älskar också detta, och det är mitt jobb och det är superroligt. Och om den superkraften kan smitta av sig på mina barn så att de en vacker dag också älskar det de gör, då är jag nöjd. Jag tror att mina barn kommer beskriva sin mamma när de växte upp som kaosig, kärleksfull och som en mamma som alltid kom lite sent, som hade supermycket att göra, men som ändå på någon jäkla vänster liksom faktiskt kunde släppa allting och kasta sig iväg för att hämta dem, för att plåstra om dem, för att finnas där. Och sen drog hon vidare, men hon gjorde det. Jag hoppas det i alla fall. Och sen sätta tet i halsen. Vad gör jag och Johan på dejt när vi är utan barn? Det här känns ju som att jag måste liksom tänka tillbaka till så här tiden vid, när det var häst och vagn. Alltså det känns så länge sedan. När det inte, herregud. Johan och jag på en date night utan barn. Vi drar ut och käkar på någon restaurang i våra kvarter. Och så sitter vi där, jag dricker ett glas bubbel, Johan dricker två öl, käkar varsin god pasta. Och så pratar vi om jobb, alla våra bolag, alla projekt, alla våra drömmar. En liten stund och sen börjar vi prata om barnen. Och sen tittar vi på varandra och säger, vi går hem. Och så kraschar vi i soffan framför en härlig tv-serie. Men den kanske vanligaste så här date night för oss, det är nog ändå en hemma date night. Att barnen får somna i soffan, dra ut tecken och allting, så ligger liksom alla tre där, och så sitter Johan och jag och så försöker Johan skaka lite liv i mig, och så kan han så här öppna en öl, vi har lite smågodis och så kollar vi på en serie, så blir det liksom ändå en så här liten date night mellan 10 och 12. Jag tycker det räknas, tycker inte man måste gå ut. Vi tittar extremt mycket på tv hemma, även med barnen. Vi kollar liksom på Bäst i test, på Robinson, på Carl Fredrik på Österlen, Ernst Sommar, allt. Fångarna på fortet. Och sen så kollar vi också förstås på krim, brittiska dramaserier. Vi kollar på allt. Vi kollar på så mycket tv. Min relation till stress är nog att det är en ständigt närvarande vän som alltid finns där. Och vän säger jag för att stress för mig så här, ja det är förstås något som hänger över mig. Men jag är också noga med ändå att tänka på att det finns positiv stress. För mig är också stress någonting som gör att jag får saker gjorda, jag är effektiv. Jag kan liksom hålla igång många projekt samtidigt. Så jag mår också bra av stress på det sättet att jag så här presterar bra under stress. Men det är klart att det kan bli för mycket. Och då blir jag irriterad, en usel mamma och en ganska dålig fru och vän och människa. Och det händer. Ett bra lifehack med barn när de ändå är så här, börjar bli 4, 5, 6 kanske. Det är att då kan man ju faktiskt prata med dem om det och säga så här, mamma är stressad, jag har jättemycket på jobbet idag. Det var en jobbig dag för mig. Precis som ju barn kan relatera till att det kanske var en jobbig dag på förskolan eller någonting. De har ändå det också i sitt universum, en bra och en dålig dag. Och det har jag, tror jag, alltid gjort liksom. Tänker inte mamma kommer hem och vara stressad varje dag. Men ärlighet är bra med barn. Det är väldigt svårt. Därför att för mycket stress gör ju att jag nästan blir liksom blockerad. Så att det bara liksom, jag får inte gjort någonting. Då måste jag så här göra några enstaka grejer som blir färdiga. Men alltså, nej det är svårt. Jag önskar att jag hade lösningen på det. Då skulle jag sälja den på burk och bli rik.
Mitt drömjobb när jag var liten var att bli doktor som min mamma, alltså läkare. Tre saker jag måste ha i mitt kylskåp är ingredienser till bra mellanmål. Det kan vara så här keso, turkisk yoghurt, någonting sånt. Det är en riktigt god stark ost, typ cheddar eller rika eller något sånt där. En riktigt, så riktigt så här, ont i gommen. Och förstås mjölk till kaffet. Jag dricker, och till teet, vanlig mjölk. Ingen havremjölk. Om jag har en fredagskväll för mig själv, vilket händer ytterst sällan, tänker jag nog först att jag ska så här, njuta, take away sushi, kolla på serier och sånt där. Men klockan hinner typ inte bli 7:30 för jag så här, ringer någon kompis. Kan inte vi göra någonting? Kan vi ses? Jag är en social människa när det gäller såna grejer. Jag måste göra någonting då. Och jag hinner ju träffa mina kompisar så extremt sällan. Alla mina vänner, vi umgås ju liksom bara egentligen, eller jag umgås bara med dem via liksom WhatsApp, slingor, höras på telefon. Jag jobbar ju nästan hela tiden. Så då hoppas jag att någon faktiskt kommer ihåg mig den där fredagskvällen och vill hänga med mig. De kommer bli så chockade, mina kompisar. De bara så här, vad gör du ikväll? Och bara, what? Va? Ebba? Vi har inte setts på 3 år. Så är det. Men guilty pleasure, ja, men det är ju förstås ändå att jag så här bingear tv-serier på ett osunt vis och sover alldeles för lite. När klockan är liksom 1 och alla hemma sover, Johan ligger och sover sedan länge. Det är ju liksom idioti att fortsätta titta på 2 avsnitt till och tänka att jag kommer vara ändå en fungerande mamma morgonen därpå. Och människa och fru och kollega. Det är jag ju inte, men det gör jag. Igen och igen och igen.